Vi har skapat spelet Plata och Plomo. Spelet börjar med att spelarna fördelar sig i två lag. Hälften är poliser och andra halvan är kartellmedlemmar. Placera lagen mitt emot varandra vid bordet. Efter det fördelar ni korten. Poliserna ska ha poliskorten och de blå truppkorten. Kartellmedlemmarna ska ha paketkorten, kartellkorten och de röda truppkorten. Lägg alla händelsekort i en hög på sidan av bordet med baksidorna uppåt. Lägg ut båtkortet, flygkortet och lastbilskortet med framsidan upp mitt på bordet. Bestäm sedan i laget hur många paketkort, truppkort och kartell respektive poliskort ni ska lägga ut på de olika färdmedlen. Lägg sedan korten på båt, flyg och lastbilskorten med baksidorna uppåt. Sedan drar valfri person ett händelsekort, vilket kommer med en konsekvens som påverkar omgången. Denna konsekvens sätts i spel direkt efter att händelsekortet dragits. Eventuella kortförluster tas bort direkt innan man vänder upp korten. Polisen får nu välja plata och plomo, det vill säga muta eller strid, på de olika färdmedlen. Ni vänder nu upp korten ni har lagt på båt, lastbil och flyg. Den som har lagt flest trupper på ett färdmedel och valt strid vinner ronden. Vinner kartellen får de över hela lasten. Vinner polisen tar de hela lasten. I det fall då polisen väljer muta får de 20% av paketen lastade på färdmedlet. Får kartellen över mer än totalt 60% av lasten, det vill säga minst 60 paket, vinner de ronden. Får de över mindre än 60 paket vinner polisen. Samla nu ihop korten och börja om. Spelet är tänkt att spelas i 11 ronder, eller först till 6 vinster. På varje karaktärskort finns en beskrivning på hur personen beter sig vid möte med motståndarna. Dessa måste följas. På karaktärskorten finns även indikationer på hur bra karaktären är vid strid. Om det skulle bli lika antal trupper vid strid avgörs det sammanlagda antalet stjärnor och pistoler på valt karaktärskort. Den med högst antal vinner striden.